den fråga som har funnits med genom faktiskt hela, ja, alla de här åren har ju varit frågan om bristande tillgänglighet som diskriminering, som har Ja. varit högt på agendan för DHR Ja. genom de här perioderna. När var Det började som det jag blev ordförande. ni började? Den pågick ju 2 år och 4 månader. Men innan dess hade vi ju jobbat en hel del med frågan också. Ja. Dels så var vi ju med och stöttade och var aktiva i marschen för tillgänglighet. Ja. Var med och såg till att den spreds över landet. Ordnade såna här kurser då så att man kunde komma från lokalt håll för att lära sig hur man anordnar en marsch lokalt. Det tycker jag var, då fungerar det som det ska, tycker jag. Det är ett väldigt bra exempel Ja. på dels det här när man arbetar på alla nivåer i en organisation med samma fråga. Men också att ha något att samlas kring. Och det var ju så fantastiskt med marschen för tillgänglighet som ju då Hans och Jonas och Adrian startade. Det här att det blev en fråga och ett tillfälle som hela rörelsen, eller sympatisörer också för den delen, kunde samlas kring. Och jag tror att det är jätteviktigt med de här, att känna att man gör tillsammans. Att skapa ett engagemang. Det är viktigt. Så att ett av de första mötena jag var med på när jag hade börjat som ombudsman, det var faktiskt något av de här första marschen-mötena. Okej. Det var som jag fick, då satt jag nog mest och lyssnade och Ja. Ja. lärde naturligtvis. Men det är ju en fråga som har funnits med genom alla år. Sen då så, det var ju så många turer. Det har ju varit flera utredningar. Ja. Och man ville inte offentliggöra Hans Ytterbergs förslag först. Men så blev ju det offentliggjort. Och när det hade varit ute på remiss och det hade gått drygt ett år efter att remisstiden hade gått ut, då tog vi initiativ till torsdagsaktionen. Jag vet inte. Det är jättesvårt att, alltså det är ju så med såna här idéer kommer ju ofta upp i de här ostrukturerade spontana samtalen. Och det är ju också ofta, väldigt ofta så att de allra bästa idéerna, de poppar ju faktiskt upp på flera håll samtidigt. För att det ligger i tiden på något sätt. Så jag kan inte riktigt återskapa hur det var. Men DHR tog i alla fall initiativ till det här. Och vi började då den 1 december. Och nu ska vi se här. Nu ska vi se om jag kan räkna. 2000, måste ju ha varit 2011, va? Som vi började. Ja, det måste det ha varit. För 2012, 2011. Ja, precis. 1 december 2011. Då hade det gått 1 år och 11 dagar sedan remisstiden hade gått ut. Det tyckte vi. Det hade de haft drygt ett år på sig att bereda alla de åsikter och synpunkter som hade inkommit. Nu räckte det med beredning. Nu var det dags att börja påminna dem. Och sen då efter några månader så började ju fler och fler ansluta sig. Nu på slutet så var det ju över 20 organisationer som stod bakom torsdagsaktionen. Så att precis som
marschen för tillgänglighet så blev det ju också ett sånt här fantastiskt sätt att samlas. Ja. Och det tycker jag är en, det är en bieffekt, man får säga så, av det arbetet som inte alls tror jag var något som vi tänkte på egentligen. Det var ju inte det som var syftet, men det blev... Det är ganska viktigt. Ja, det blev jättebra. Jag är väldigt glad att det blev så. Därför att det är då man... Det tror jag att det krävs också för att man ska nå framgång. Ja. Att vi går samman. Att de som brinner för någonting går samman. Och att man pratar på den här övergripande nivån. Inte delar upp så mycket i olika funktionsnedsättningar eller pratar detaljfrågor. Det finns andra forum för det. De sakerna är viktiga de också. Ja. Men när vi vill, om man vill förändra och nå ut, så tror jag det är viktigt att ta de här stora övergripande perspektiven. Varför är det viktigt? Jag tror att det är lättare att... Det är lättare att förstå, tror jag, för mottagaren. Men framförallt så är det inte lika lätt att avfärda som ett särintresse. Plus att man naturligtvis blir fler i kampen, och det ger en styrka. Ja. Mm.